Nu ska vi köra lite genomkamera här när vi kör ett litet övningskörningskit här med Tore. Och första var ju så att han hade då glömt hjälmen, så att nu ska han hämta hjälmen. Oj, övningskörningskillen. Har du västen då? Ja, jag har den här, den är glömd. Och vad glömde du mer? Du glömde hjälmen, Nisse Hult. Ja. Så är det bara övningskörning. Det här är tredje gången bara. Första gången fick han köra i mörkret med stora hålen. Andra gången fick han köra sportsten i regn. Och det här är tredje gången. Det är i alla fall dagtid. Klockan är 2:30, det regnar i alla fall inte. Håll att den är neutral. Ja. Ja, det är du som är polis här. Ja, konstapel och Almar. Ja, hade du spänt hjälmen? Ja, självklart. Ja, bra. Ordning på det. Jajamän. Nu kör vi. Här, vänster på tändningen. Och så lampan. Sista biten var ju... Ja, det är bra. Mycket bättre. Mm, det är bra. Låter det mycket eller? Nej. Inte? Nej. Jag vill att det ska låta. Och då låter det mycket. Jag vill att HD:n ska låta. Ja, den låter så det räcker, det kan jag bara mena. Inte så alltså. Jag måste tänka av nyckeln två gånger fram och två gånger bak. Tack.
märkligaste motorcykelgrejen är att man dricker kaffe och äter bullar. Mm, men nu blir det morot. Nu blir det morotskaka. Ja, det duger. Du lyckades både blinka och titta samtidigt och svänga.